Och vi ska nu välkomna det första företaget upp på scenen. Ge en varm applåd för Bello UF. När ni ser den här soptunnan känner ni antagligen, precis som vi, ett obehag. Ni tänker på alla de gånger ni gått ut för att slänga soporna och möts av en förfärlig stank eller flugor och larver. Det var just den där obehagskänsla som en idé växte fram. En idé om att utveckla en produkt som sätter punkt på problemet med insekter och odör i soptunnor på ett användarvänligt och miljövänligt sätt. Denna idé förverkligas genom oss, Bello UF, med vision om att skapa nästa generation soptunnor utan insekter och odör. Vår affärsidé är att tillhandahålla en enkel och innovativ lösning för problem med insekter och odör i soptunnor. Vi ämnar att hålla kunden och miljön i fokus. Affärsidén realiseras genom produkten Bellopodden som sätter stopp för problem med insekter och odör i soptunnor. Den fästs i eller vid soptunnan, inne eller ute, beroende på vart problemen förekommer. Där den, genom doftkuror, utsänder en odör- och insektsmotverkande formula. Efter 1 till 2 månader så byter man doftkula och kan därefter återigen glömma bort sina besvär till nästa påfyllning. Både podden och doftkulorna tillverkas av 100% biologiskt nedbrytbara råvaror. Majsstärkelse, rörsocker och cellulosa. Och formulan består av naturliga syror och insektsavskräckande ämnen som håller din soptunna fräsch. Bellopodden kan sammanfattas med 3 nyckelord. Användarvänlig, automatisk och naturlig. Glöm halvdana husmorsknep, ineffektiva pulver eller kladdiga sprayer. Bara skruva upp Bellopodden, fyll den med doftkulor och montera den i din soptunna. Det är de 3 enkla steg som gör Bellopodden användarvänlig. Efter monteringen behöver du inte lyfta ett enda finger. Det är automatiskt för oss. Inga kemikalier, ingen oljebaserad plast och en säker produktion är vad vi kallar naturligt. Vi på Bello har både hittat och löst ett problem, alltså fyllt ett hål på marknaden. Tillsammans har vi skapat något nytt, innovativt och hållbart. Vi har tagit fram en produkt som aldrig funnits på marknaden tidigare. En produkt som ligger rätt i tid och har tillgång till en stor marknad. För alla slänger ju sopor. Och allt detta utan att tumma på hållbarheten. Vi når marknaden med hjälp av våra marknadsföringskanaler. Word of mouth, reklamblad och sociala medier. Vårt motto är att finnas där kunden finns. Därför är våra försäljningskanaler en kombination av dörrknackning, mässor och marknader samt vår e-handel. I dagsläget har vi uppnått en försäljning på 20 334 kronor. Detta är relativt låg omsättning, så därför vill vi förtydliga att allt fram till denna punkt har handlat om att bygga en god grund för Bello och att det är den riktiga resan som börjar nu. I takt med att sommaren för med sig sol och värme börjar insekter och odör dyka upp i soptunnorna. Och då vaknar våra kunder till liv. Det är nu högsäsongen drar igång. I samband med högsäsongen förväntar vi oss från och med nu en stor försäljningsökning. Men vägen fram tills nu har varit långt ifrån rak. Den har bestått av både fram- och motgångar. Vi har gått igenom alla dessa tillsammans och tar med oss många värdefulla erfarenheter för framtiden, inte bara gällande företagande. Tillsammans har vi vuxit som människor. Vi har vågat utmana oss själva, tänka utanför boxen, lärt oss vikten av samarbete och viktigast av allt, haft kul. Bello UFs resa når sig slut i juni. Men det gör inte Bellos resa. För den kommer fortsätta under namnet Bello AB. UF-årets vinst återinvesteras i det nya aktiebolaget. Detta ihop med den goda kundbas och ekonomiska grund vi byggt upp under året kommer ju aktiebolaget goda förutsättningar för att lyckas. Vi har dessutom påbörjat våra nästa steg för att ta Bello till en ny nivå. Vi har bland annat påbörjat verkställandet av nationell och internationell återförsäljning
samt börjat förbereda för en uppskalning av produktionen. Inte nog med det, vi har även tagit fram Bellos nästa produkt, Belloboxen. Det är en större variant av Bellopodden som placeras i soprum. Så nu, nästa gång ni ser en soptunna, så vill vi att ni inte ska känna ett obehag. Istället vill vi att ni ska påminnas om fräschhet och god lukt. Sätt stopp på obehaget och kom ihåg lösningen. Kom ihåg Bello. Tusen tack för det, Bello UF. Och snart då Bello AB. Ja. Så himla kul. Så där kan man leverera en pitch. Den satt där den skulle verkligen. Ja, verkligen.